Ja, Viktor Andersson. Yes. Utanför Södertäljes bås, omklädningsrum, där du precis har hört hoppa tälje, allé, allé. Hur berättar känslan? Nej, otroligt skönt. Tuff bortamatch, men vi vaknade till andra och tredje. Tycker det är bra. Vad berodde det på att ni vaknade till då? Jag vet inte, lång bussresa. Kändes lite, vi åkte inte alls skridskor, inga närkamper i första. Det var bara Samuel som var här helt enkelt, men det är sånt som händer. Om vi ser 10 matcher tillbaks, det känns som ni hela laget har höjt er och höjt er hela tiden. Vad beror det på? Jag vet inte, det känns som att vi har hittat en trygghet i defensiven. Och när det är tätt där så kan vi gå på kontringar och försöka få lite längre anfall. Så det känns stabilt bakåt. Din egen insats då? Den var sådär idag. Som sagt, jag fick inte alls i ombuggen i första. Men i andra var det väl helt okej, och i tredje så går vi lite på resultat, så det blir väl inte så mycket anfallsspel då, så det är bara chippa liksom. Om vi ser till din säsong i stort då, du liksom började i division 1 där och så har fått förtroende här, och så nu är du mer eller mindre fast i första linjen. Hur känns det? Jo, men det är kul. Kul att få förtroende. Och det gäller att ta det och leverera, och det har väl gått helt okej hittills, så det är bara fortsätta. Så länge vi vinner så är det bra. De här killarna, Holm, Vagge, hur spelar med dem? Ja, det är jättekul. Som sagt, när man lirar med två stycken, nu har vi lirat 15 matcher. Och de börjar hitta varandra mer och man vet var de åker och hur de börjar tänka och lite sånt. Så det blir bara bättre och bättre. Nej, men det låter bra. Grymt, tack. Då ska vi lycka till.